För att packa upp en komprimerad fil gör du så här. Du kan dubbelklicka på det här arkivet och då ser vi vad det innehåller. Om jag vill så kan jag också tala om vart någonstans det här arkivet ska komma någonstans. Jag kan skapa ett nytt underbibliotek som jag döper till HTML Assistant i det här fallet. Och då packas filerna upp till det biblioteket. Jag stänger den rutan och tittar om filerna har blivit upppackade. Och det har de.